Super! Super! Yes! Давай, давай! Супер! Super! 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 Smart det er, eller hvad? Åh, det er okay. Ja.
overhængende. Ja. Det er ikke så spredt, det. Nej, vi klatrede altså også rimelig meget i går. Ja, det er jo bare for dig. Ja. Jeg hører mig op. Hvad siger du? Jeg hører mig op. Ja. Jo, men at kunne det. Det er jo den, han gjorde nu. Vi bara, man får försöka klättra. Jag klättrade nästan typ bara dagen efter eller samma dag eller någonting. Annars blir man ju helt... helt för många. Jag är imponerad av det som liksom bara tycker att det här är så kul. Tänk på det inte. Först eller? Okej. Ja. Super. Yes. Kolla ut åt höger, kan du sätta höger på längre ut liksom? Ja, där. Ja, precis. Ja. Och du kanske kan flytta.